Hejsan alla bloggtittare, nu är vi i Lillerdal, Härdalsyran. Fy fasen vad det är sköj här. Så det pratar väl inte du. Ja, men då vill jag ha nummer 18. Det är mitt nummer. Ja. Ja, jag menar det. Då ska vi se. Oj, oj, oj. Det var just här. Ja, vart är choklad? Ge mig chokladen. Vad gör vi nu? Ja, nu är vi i paus här och har gjort en sprygga. Det är bra med folk här alltså. Supermycket folk, jättekul. Det här är ju en av Sveriges vackraste festplatser tycker jag. Det är fantastiskt, vi ligger här nere vid Siljans strand och massor av båtar som lägger tid och så. Men det vill ju till att man har lite flyt med vädret, för det regnar här då, det är på natt. Nu är vi på dans. Och har det jättetrevligt. Ja, mycket trevligt. Och så ska vi hälsa till Tobbe sen. Tobbe, ja. Det ska jag. Känner du han? Jajamensan. Ja. Jag är gift med hans kusin. Ah, okej. Okay. Det ser man. Vilket sammanträffande. Ibland är världen dit här. Ja, jag menar det. Men njut av korven nu så ses vi. Ha det så bra. Ja, detsamma. Hej. Jävla kul att höra. Vi är här. Både min särbo och jag och väninnorna till henne och allihop. Och bara diggar. Vad kul. Ja. Dansar du några? Du vet hur musikanter är. Ja. Vad fan kan det? Men nu har jag gummisulen. Ja. Ja, jag har klumpfot. Alltså. Det blir ungefär samma effekt. Jo, jag vet. Ja. Nej, men jag diggar ju musiken. Och jag gillar ju vad fan ni gör, det vet du. Ja. Lars Kristers, de är bra då. Vad har ni för choklad? Nej, vi har skillnad här har vi. Vilket är högsta priset? Min paradisask. Vad roligt, nu är du nästan med i bild. Tack för dig. Du kanske inte vill vara med. Nej. Nu är du med. Juhu! Nu är du borta. Nu är du med. Nu är du borta. Nu är du med. Nu är du borta. Nu är du med. Nu är du borta. Hej, det är Charlotte Seger från Trosa. Har du åkt ända från Trosa hit? Ja. För att dansa till oss? Ja, faktiskt. Motorcykel. Oj. Coolt. Jättehärlig kväll. Superhärlig. Jätteroligt där. Så du vidare till Malung imorgon? Yes. Mm, visst tänkte jag. Ja. Kom er och dansa till er igen. Ja, det får vi göra. Ja. Kul. Ja, jättekul. Vad har vi gjort? Skit, ska vi säga. Nej. Vad säger du? Skit i tv. Ja. Peter är snäll. Ja. Jag är snäll. Vad säger man då? Här kommer Erik. Du är snäll, Peter. Ja, jag spelar till Hjortnäs. Och jag är... Vi kommer hem när vi kommer hem. Och ingen sitter och väntar. Och jag är... Berätta det. Nej. Men vad du är, vad ska jag säga, Peter? Jag är snäll, skulle du säga. Jaha, jag ska säga att... Nej, Peter är snäll. Hej glada människor! Hej! Vad gör ni? Vi väntar på korv! Nu berättar nyss om den här mannen här, vad har han gjort idag? Han har premiärdansat ikväll. Gick det bra? Ja. Härligt! Han var jätteduktig. Vad roligt! Tjena! Tjena! Vem är du då? Ja, jag är Backanders, Hjortnäs här. Nu är det sådär att nu är det onsdag. Det är onsdag. Hela veckan är det onsdag. Det är bara att komma till Hjortnäs. Ja. Det är 70 år sedan vi började med det här roliga. Så kom hit och hälsa på ni. Härligt. Har det varit en bra kväll? Ja, toppen. Det var ju ett bra band för en gångs skull. Just det. Och de spelar i puben då, eller? Nej då. Det var de på scenen. Jaha. Du, de ringde förresten hit och frågade vad det var för band. Ja, det är nog lokalt band tror jag. Jag tror de är från Älvdal. Det var bra gjort. Tack så mycket. Ja, du. Vi ses. Hej. Vem är du? Jag. Ja. En kompis. Står riffar. Ja, jag börjar lära mig några nya riffar. Det låter som en hel orkester, hör du det? Det är skitfränt. No hands. Lite som Elisa. Vi är på Grönlandsparken. Vad händer här? Det är så här dansbandsvecka. Jag har ett kov med Tur och Åke. Och nu förväntas Lars Kristers kliva på. Är ni med?
Ett, två, tre! Du har en ny bas du. Ja, jag måste säga att jag känner mig ungefär som en snickare som har fått en ny Stanley Hammar och Hultafors vad heter det, vattenpass. Hej Johanna. Hej Julien. Hur mår du? Alldeles utmärkt. Vi är ju vid Malung. Vad gör vi i Malung? Vi är i Malung för att träffa alla er och alla fantastiska dansare såklart. Och marknadsföra dansbasveckan på Cinderella 2014. Okay. Det blir den andra gång. Vi fortsätter. Härligt. Och när får vi komma och hälsa på? Ni får komma och hälsa på torsdagen. Ni invokar den 22 hos oss. Och ni kommer att dela sig med dejt. Vilket vi tror kommer bli en kanonkombination. Nu håller vi på att rigga vår nya backdrop här i trossen. Och vi är lite förundrade över hur bra det blev. Det är bra nu. Det är ett dragspel och en gitarr där. Ja, det är jättebra. Ja, har du skärpa? Jajamän. Jo, det är så här att den här spelningen vi gör här tillsammans med Drifters i Årskogen, Malung. Det är ju höjdpunkterna på året, det är en av dem, absolut. Och, ja, i år tyckte jag det var faktiskt bäst någonsin, tror jag. Det känns så. Vi hade ett häftigt slutnummer och vi spelade tillsammans också. Det var jätteroligt. Det var ju kul. Vår gamla basist Morgan var ju hit och gästade på en låt. Det svängde ju som vanligt. Du och Morgan har ju en speciell relation. Ja, det är ju min pojk. Vad tycker du om det? Helt fantastiskt. Jag är helt tagen. Jag är utpumpad. Jag är fylld av adrenalin kan man säga. Och det har varit en fantastisk kväll. Drifters. Ja. Slog igenom på slutet av 50-talet, va? Ja, faktiskt. Mm. Det gjorde de. I Amerika. Med gamla fina låtar som Kissing in the back row of a movie star seven night with you. Bland annat. Mm. Sen flyttar de till England. Just och byter namn till Shadows. Ja, och då kompar de Cliff Richard också. Ja, just det. Gjorde de faktiskt. Och sen kom de till Sverige. Sen kom de till Sverige. Och då började vi spela dansmusik. Så är det. Ja, visst är det märkligt. Allt i livet har ett samband. Kanske en bra nu. Tack så mycket. Djuplodat. Är du? Är du från Ryssland? Förstår du vad jag säger? Vi får tacka så mycket. Ingen förstår vad jag säger ändå. Jo, men vi textar. Ja. Vi försöker reda ut det vi började med förra året. Men i helvete är du egentligen? Ska jag kolla i kameran? Jag tittar i kameran. Okay, kolla. Försök förklara vad du gör egentligen. Jag vet inte riktigt själv vad jag håller på med faktiskt. Jag åker runt och försöker förmedla kärlek till... Det är någon slags publik som jag dansar till, alltså. Typ. Det är väl det jag försöker göra. Ja. Nu känner jag att jag skulle behövt en textning här för att kunna ställa en motfråga på det där. Jag har en bra historia faktiskt. Ja, får höra. Det var en tjej... Vänta lite, ingen snusk sen, jag klipper bort allt. Ja, då. Ja, men det här är ganska bra. Eller ingen snusk, det är inte så himla snusk, men det var en kille och en tjej då som krogen och så gick till hem med varandra. För den här för killen liksom. Och så sa tjejen så här att det
så sa han att ja, en sak ska jag klart för att det kan du. Det var roligt. Ja, det, ja. Det var ingen text på den. Nej, den textar vi inte. Nej. Det här är universellt. Karl Osborn, de låg på en gräsmatta i Slottsskogen. Så kom det en stockholmare och gled förbi där och så säger han till Karl så här att jag har gått runt här hela dagen och jag har minsann inte sett några slott. Finns det inga slott här någonstans? Då reser sig Osborn upp och så säger han så här, ser du gräset här? Det är slott. Riktigt, riktigt bra. Tjena. Hej. Var är vi nu? Ja, vi är i Lysekil på någonting som heter Grötö och Nykandehallen heter det. Ska spela här med Donnes ikväll på en liten nonstopdans. Får vi se om det kommer några folk. Det är väl ungefär som att spela i en kyrka gånger fyra. Det räcker med att spela en halv låt så kan man sluta. Så är det den andra halvan. Så det kommer bli lätt. Alternativet är att ett gäng kör sitt sätt så behöver inte andra gå på för att det ekar ett till sätt. Just det. Nu ska vi åka ut och så visa skärgården här i Lysekil. Går det bra? Ja, det går jättebra. Jag knäpper lite kort här också under tiden. Gör det? Går lite sightseeing. Har du sett? Jag har sett sär. Jag har sett vågor. Jag har sett skär. Och jag har sett dropp. Vad roligt, det var mycket sälar idag. Och en del badsälar också. En del badsälar, de var lite vackrare får jag tycka. Ja då, det var inte så dumt. Nej, det var jättefint. Det var en härlig dag med gott väder. Hej Donnes! Hallå, hallå! Vad har ni tänkt göra nu? Nu ska ni bara dricka kaffe och mysa igång det lite här. Okej. Okay. Det är du som tog på kustrundan. Om jag? Tog bilderna på kustrundan i lördags. Kustrundan? Du stod inte och tog med sig bilder på bilarna som körde i lördags. Nej, vet du, i lördags var jag i... Vart var jag i lördags? Hej Anders. Hej. Vart var vi förra lördagen? Vi heter Allan och Gun Berndlo. Du höll precis på att berätta om ett barnbarn här. Ja, som heter Alfred. Alfred? Ja, han är mycket förtjust i er och är väldigt stor fan av er. Då får ni hälsa till Alfred. Vi hälsar Alfred. Från oss i Lars Christer. Varför kallas du ibland för Yellow? Det har med dykning att göra. 1967 när vi var ute och dök så var jag yngst. Du får vara uppe och vakta båten medan de andra var på vrakerna. Men då hoppade jag ner ändå själv. Och då var det en engelsman som kallade mig för Gula faran. Och då blev det Yellow. Det var ett lokalt dykarintryck. Och det är bara Lysekilja Yellow, inte i Stockholm. Du, det ser riktigt bra ut. Det kommer bli en kanonkväll. Vädret är med oss. Det är strålande utsikter. Det ser jättebra ut alltihopa. Så att det kan inte bli bättre än så här. Nu hoppas jag på riktigt, riktigt mycket folk som får uppleva den här kvällen. Ja. Som ni ser så ligger solen på för jag kan knappt titta framåt. Ja, det är toppen väder faktiskt. Ja, kanonväder och enorm utsikt. Nej, det blir en trevlig kväll detta. Vi är stolta och glada över att bandet Los Christes och Donnes är här. Det blir häftigt ikväll. Anna heter jag. Hej Anna. Vad har du för förväntningar på kvällen? Jag har höga förväntningar. Ja. Jag ser fram emot många bra bugg. Jag skulle vilja höra I Love Europe också, men jag har hört att alla inte är så förtjusta i den. Stämmer det? Mm. Det är mest jag som inte är förtjust i den. Så är det så det. Kan du inte göra ett undantag då? Nej, jag skäms så fruktansvärt när jag sjunger den. Nej, den är skitsvängig. Ja. Ni gör den ju bättre än originalet så. Ja, tack för det. Men jag skäms ändå. Har du inget annat du vill höra? Vad som helst som svänger bra. Ja. Ja, nu är det så. Tackar. Hej Trond. Hej. Vad gör du nu? Jag tittar. På vad? Ja, du kommer inte att tro mig Anders. Nej. Nej, alltså det är ju helt fantastiskt. Otroligt, jag har aldrig sett något liknande. Det är så spännande så jag vibrerar ju. Tja Micke. Tjena Anders. Vet du vad Trond såg där ute? Nej. Kolla i kikan. Kikan? Ja. Den här? Ja.
en dålig skärpa. Hur låg den här då? Jag ser inget. Jo, lite åt höger. Höger? Vad fan? Jävlar! Herregud, vi fan! Ja. Oh. Roligt. Ja. Berätta lite hur livet lever med dig. Jo, det lever bra här. Och speciellt när man träffar er. Så är det extra roligt tycker jag. Och ja, vi gör ju en kulturgärning som man kallar det för. Och har fått dansmusiken att leva upp efter dansmanskampen. Och jag gillar speciellt att inte köra med dator utan spelar allting själva. Och det är bara ett fåtal band som gör det. Det ska ha en eloge för tycker jag. Jag vet ett band till nu faktiskt. Vilka då? Kalinas. Jaså, ja. Jag heter Lars Kristers. Vem är det? Är det morsan då? Ja, jag lovar att det är allihopa. Jag förstod det. Får jag lov att ligga samman? Hallå! Hej Donnes! Hej! Visst mår vi bra nu? Ja, nu mår vi jävla bra. Perfekt, med lite after work så här. Ja, jag menar det. Trevlig kväll. Och vilken kväll vi har haft. Fantastiskt. Ja, ja. Jajamän. Och ni har konverterat nu till... Ja. Ja, ja. Ni ska åka med oss. Jajamän, ja. Vi följer med upp. Och vi åker med er kanske. Jajamän. Vi byter helt enkelt. Ja, men det gör vi. Tänk det, gör vad, vi. Det är faktiskt en rolig idé egentligen. Ja. I så fall, var då åker ni till Lillerdal imorgon om vi skulle byta? Ja, och vi får åka till Våxtorp. Ja. Fågelsång. Fan, vad kul. Det är trevligt. Ja. Det blir jättebra. Ja, det blir det. Skål. Skålar vi på. Skål. Hej. Ja, det har varit helt fantastiskt. Igår var ju en höjdarkväll i Malung. Rekordkväll får vi säga. Det var väl bästa siffran publikmässigt från torsdag. Och god stämning. Det blev några extra nummer. Och sen körde vi bussen ner till Lysekil tillsammans. Och idag har vi spelat här och det var ju en stor plåthall. Ja. Hej Trond! Hej! Dina skor såg vi just. Ja. Va? Det är tungt nu här. Ja, du har fått nya nu. Ja, jag har faktiskt tänkt, du får inte säga det till någon, men jag tänkt byta orkester. Ja, ja. Titta vad jag har fått. Det är, de försöker muta mig där. Donnes flipflops. Ja. Vem kan säga nej till det anbudet? Ja, det skulle då inte jag göra med alla sådana där skor. Se, vacker jag var. Hur går det att gå i dem då? Jo, sälj dem igen du. Okej, Anders. Vänta, stopp. Ja. Nu är vi... Ja, jag vet inte vad jag ska säga, men nu klipper vi där och så blir det ny. Skärp du då, prata riktigt. Ja. Du var normal. Okej. Ja. Ja. Klappen. Ja. Ja. Är det omtag? Nu. Hej! Skärp du det, förlåt. Nej, men nu då. Hej alla bloggtittare, nu är vi i Brålanda. I Brålanda! Vi är, jag kan hjälpa dig lite, vi är faktiskt i Lillhärdal. Det är... vad fan heter det? Härjedalen är det. Jag tar det här, ja. Ja, gör det. Göm det där, Härjedalen och hela helvetet. Mm. Klack! Nej, nu får vi... Klack. Hej! Hej, nu är vi i Lillhärdal. Spelar på Härdalsyran. Och vi har väldigt trevligt. Stämningen är på topp här i logen. Eller hur grabbar? Jajamän! Så härligt att höra. Det är så härligt att vara med ett sånt här glatt och trevligt gäng. Anders, det skulle vara fint om du fick med ordet härlig i intervjun. Okej. Går det? Härliga Härjedalen, nu är vi här! Refreshment spelar rock'n'roll just nu på scen och ska titta här på min telefon, den ligger där borta, just det, vad fin den var.
Vad gör ni för någonting? Vi står och beundrar en väldigt tjusig gitarr här. Det är The Hillbilly Beast som den är döpt efter Hans Larsson på Adlib Guitars i Sundbyberg. Det ser man. Det är han som har satt ihop den här till mig. Det är jag som har designat den, kan man säga. Halsen är väldigt tjock. Ja, det är en kluven björk med stämskruvar. Hej, Mats Forsberg heter jag och gnider skinn i bandet Professionals. Och jag är fantastiskt glad att ha fått dela kvällen här i Lillhärdal med Lars Christers. Det är sant nöje för att höra ett bra band spela. Ordentligt. Jag vill ju förtydliga en sak här nu. Gnider skinn, det är alltså spelar trummor då. Nej. Ja, förlåt. Jo, det är. Plågor. Även om... Skinn. Ja. Nej, det är för sent. You can dance, every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the man who holds your hand in the purple light. Ta det som det kom.